Jaha. Den skånska upplänningen fiskar stör igen här. Jag vill inte att han ska gå längre där nu. Får vi säga till här snart, för då ser du hur spännande. Ja. Jag ska drilla in. Ja. Den här är bra. Den är jävligt bra. Nu står han ute och snackar för sig själv. Vi får se. Kommer in en sån 3,5 kilos fällkrokad. Jag tror inget från vi har sett något. Jag tror de där spöna, de är lite mjuka. Man tror det är stor fisk och så är det... Ja, den är ju rätt långt ute där. Fan. Det är en 5+. 5+. Ja. Ja, 5+. Brukar vi. Det är annars 25+, men... Får vi här, får vi kändisarna i bakgrunden här på andra sidan. Detta är ett hett. Är det din som gör bubblor där också? Ja, det kan det vara. Ja, det hoppas vi kanske. Ja, nu ska det sköna att jag drilla med. Nu kommer upplänningarna rusande här av nyfikenhet och avundsjuka. Nu så, nu. Nu är det ombytta roller här. Ja, det är kul att kolla här, kolla här. Det är kul att ni är hobbydansare. Kolla här, va? Ja, detta ser bra ut. Är det där? Det är den som är nere och kör i botten och bubblar och har sig. Ja, den är rätt fin, va? Ja. Han är fel kroka den här med ju. Ännu? Ja, ah, fan. Ännu? Ja. Ja, då drar de extra mycket. Ska jag vara färdig och ta den i skärten? Jag hoppas den är trött. Vi får se. Eller? Den här sitter man här. Men det måste